Grace American. That's just a normal day. And he keeps going like a champion. What a boy. Are you willing to witness it all? Jag har dödat för lite svensk traditionellt fint tobakssnus. Istället får jag jävla Pepsodent snus med dubbla priset. Det är verkligen tandkräm rakt upp i tandköttet. Det bara svider och smakar tandkräm. Elin, du mår idag då? Fan. Förlängt hostellet igen. För jag har mitt bankmöte imorgon. Andreas har inte fått något. Han lämnar oss på onsdag. Jag kommer aldrig lämna er. Ha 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 ha. Jajamän. Som ett plåster. Nu ska vi se om vi hittar mitt snus då. Vilken trött kanelbulle. Jag vill också ha en sån där. Det är sån blå. Vi måste kolla lite pengar. Oh, nu på pengar. 26,000. Oj. Oh, you don't have any fox left? I only ordered, but just waiting for delivery. I was going to buy the whole pack. I can take two? Yeah. That's thank you. You have a good one. De hade inga snusdosor, de hade nyss beställt. Men han hade sin egna dosa, så jag fick två stycken av han. Oh. Ready? Snäll kar. Så jävla, alla är så snälla här. Det värsta med det här är att det inte ens riktigt snus och kostar dubbelt så mycket. Men det är så här, your boy's gonna survive. Ett år utan snus. Boy. Jag har choklad, ingen och boy. Nyhetsbrott. Vart finns det till svennebutik? Nej, men det var inte något bra svar. Du säger att det går riktigt om att det finns en till svennebutik. Vad fan är det? Vet du var den är? Kanske. Du vet inte ens var den första svennebutiken. Men det går riktigt om att du säger att det finns en till svennebutik. Var är den svennebutiken? Det var för mig vidare till sporten. Nej, men min jakt över snus fortsätter. Men ägg och butiken bredvid hade tre stycken i alla fall. Vi klippte dem. Så här lägger man typ 70-80 spänn på en dos snus. Mm, vad livet känns skönt. Kanske dags att sluta snusa. Sen no snus or ever. Vloggarna får börja gå på repris. Vi gör samma grejer så jag behöver aldrig filma nytt. Jag behöver bara repeata vloggarna. Ja, jag vet. Ja, vi ska in. Och nu är vi i en galleria. Livet blir inte bättre än så här. Hej då, min bombo. Jag ska köpa skor. Jag slänger ut allt jag har i väskan bara för att köpa skor. Jag har hittat ansiktet av min värsta fiende. Alltså, vad är det här för jävla skit? Nu kör vi, Micke. Vad fortsätter? Fan. Jag är ju narr av folk med korta ben, för fan. Jag ses där uppe istället. Planmark. Fy fan vad härligt. Ha! Vad höger upp ska vi sen? Vadå höger?
upp. Nej, men vad fan. Nu har jag fått lite utsikt. 3, 2, 1. Så det här är Aucklands högsta punkt. Vältränad är jag. Jag har fått hålla på att gå ner för en backe. Det är så jävla krampar. Jag orkar inte hålla takt. Jag vill bara hem just nu. I värsta fall får de väl bära mig ner. Bära hem mig. Stoppa om mig. Vi får se vad som händer nästa.